ganska bra bilar. Ja, de är hyggliga vill jag påstå, så de där borde vi hitta. Mm. Och det är så där de brukar se ut tyvärr. Det är en mycket hög, stor andel av invandrare, grabbar eller flyktingar som håller på med den här typen av... Du verkar ha börjat in i tunnelbanevagnen, så det måste finnas vittnen där som kan berätta. Ja, det finns det säkert också, men bilderna är så pass bra så att håller vi på och kör dem ett antal gånger så sitter de ju naturligtvis. Mm. Men det är naturligtvis kriminalpolitiskt jävligt dystert att det ska vara på det här viset. Jag har... Leif, du har hamnat i hetluften. Ja, verkligen. Ja, jo, jag måste börja med att skylla ifrån mig då. Ja. Folk säger så här, är det inte förhastat att säga att gärningsmännen från tunnelbanan är av utländsk härkomst? Jo, det var in i helvete förhastat. Mm. Eftersom det var fel bilder jag hade suttit och tittat på. Ja. Och de som jag tittade på, de är av utländsk härkomst. Ja. Men de här från tunnelbanan är alltså inte det. Nej. Och det ber jag om ursäkt för. Och jag har försökt nu göra bot och bättring. Mm. Och har faktiskt fått identitet på åtminstone ett par av dem. Så okay. Att, och mer än så kan jag inte göra. Jag men om vi fortsätter nu frågan. Nu är frågan växt. Det här diskuteras hela tiden när det gäller efterlyst. Invandrare överrepresenterade. Då frågar jag dig, Leif G.W. Persson. Är det för att de är invandrare som de begår brott? Nej, det vill jag inte påstå. Alltså det här handlar om en procentandel av unga invandrare som ägnar sig åt den här typen av brott. Och då undrar jag... Och de är då kraftigt överrepresenterade. Eftersom andelen unga svenskar som gör det då är betydligt... Vilka är det som historiskt sett har begått brott? Historiskt sett har begått brott? Mm. Ja. Vilka är det? Om vi nu använder gamla klassperspektiv, vilka är det som begår brott? Ja, det är naturligtvis en kraftig den här typen av brott. Mm. En kraftig överrepresentation av folk som har det svårt. Just det. Det är ingenting att hurta med. Nej, det är inte så att jag röstar på Jimmy Åkesson. Nej, men jag får mejl varje dag här, så vi tar de här frågorna. Jag har också fått en jävla massa sms. Kan man då dra slutsatsen av att folk begår brott för att de har det taskigt snällt snarare än deras etniska härkomst? Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Nej. Och då har jag en tredje påstående här. Ja. Är det så att vi i Sverige är sjukt intresserade av etnicitet? Vi har till exempel beteckningen tredje generationens invandrare och frågar hur många jävla generationer måste vara född i detta land för att räknas som svensk, undrar jag. Nu kan vi gå vidare med nästa fråga. Ja.